Idag är det kanelbullens dag. Jag tar en kanelbull idag. Gott. Jag tror jag tar en kanelbull, två kanelbull, tre kanelbull, fyra kanelbull till mig. Oj, kanelbull här. Jag tror jag tar 10 kanelbull, 20 kanelbull, 30 kanelbull, 40 kanelbull, vad gott! Jag kan äta så många. Jag vill ha mer. Det börjar bli lite mycket nu. Jag tror jag tar 100 kanelbull, 200 kanelbull, 300 kanelbull, 400 kanelbull, 500 kanelbull.